Många hackare ser sig just som sådana som skyddar oss mot osäkra system. Och när världens främsta hackare samlas, då blir det hackarkonferens. Och nu i veckan var en sån i Amsterdam och vi var naturligtvis där. Ett lyxhotell i Amsterdam är platsen där hackarna samlats på sin egen konferens, Black Hat. En plats som man inte direkt förknippar med schablonbilden av en hackare. En finnig tonåring som busar med datorn nattetid. What I would look at these people today as is security professionals. Amsterdam, känd som en fristad för cannabis. Men under den senaste veckan har det också varit en fristad för hackare. Här kan hundratals hackare fritt och anonymt diskutera hur man bryter sig in i allt ifrån din mobiltelefon till pacemakers, kärnkraftverk och flygplan. En av hackarna är amerikanen Trey Ford, som startat den här återkommande konferensen Black Hat. In the early days, 10, 15 years ago, 16 years ago when Black Hat started, the idea that these people would be sitting in the boardroom talking with CEOs and the CFOs and the senior executives of companies, that reports and feedback that these individuals would provide would be on publicly held and traded companies quarterly reports. No way. I mean, it's just amazing to see how important the internet and these systems have become. Något har hänt. Den ljusskygge hackaren har bjudits in till finrummen. Hackaren sitter på kunskap som idag är ovärderlig, både för företag och stater. Men de vill fortfarande vara hemliga. För att överhuvudtaget få filma här så måste vi lova att täcka över ansikten så att inga deltagare kan kännas igen. Saumil Shah är ett typiskt exempel på dagens hackare. Han är expert på att bryta sig in i datorsystem. So here we have the attacker's computer. What we're going to do is we're going to run a fake website from this computer. På den lilla datorn så startar Saumil nu en sajt som innehåller en gömd programvara. På så vis så kan han kapa din dator om du surfar till hans webbsajt. Once they click, they'll start a browser, Internet Explorer for example. When you click this button, out pops a command prompt from the victim system onto the attacker system. I can do anything that this victim is able to do. So it's like if you had that computer in your hands. It's virtually like I have remote control of the computer without the person knowing it at all. Because you can't see anything on that computer. No. That anything this computer happening. Is running just fine. Everything is going on. Life is normal. Okay. På det här viset så kan en hackare alltså få total kontroll och fjärrstyra en stor mängd datorer och mobiler. Inte bara kika in i din dator, utan helt ta över, utan att du märker det. Och när du är inloggad på din bank så kan hackaren i bakgrunden gå in och föra över stora mängder pengar. Och det kommer se ut som att det är du som har gjort överföringarna. Och det är inte bara hackarna själva som är intresserade av den här konferensen. Här finns också representanter för stater, bland annat den svenska, men också militärmakter och storföretag. Alla verkar vara villiga att betala bra för hackarnas kunskaper. Hackaren har blivit en maktfaktor och en del har tagit sig hela vägen in i EU-parlamentet. Till exempel piratpartisten Rick Falkvinge som talar på konferensen. Militariseringen av informationsteknik är egentligen inget nytt i sig. Men däremot så får den helt nya effekter när du kan till exempel stänga ner ett helt lands elförsörjning på distans. I höstas så visade säkerhetsforskare att det går att hacka bombförsedda drönarflygplan genom att fiffla med deras GPS-navigering. Man kunde alltså lura planen att flyga och bomba fel. När du tar fram någonting så ska du vara säker på att det fortfarande är du som håller i spakarna. Och är det inte det så kanske man ska tänka på vad det är man skickar upp i luften. På
gott och ont så har alla människor ett pris. Och är det så att stora stater kommer och ger dig, jag vet inte, 2 miljoner, 4 miljoner, 10 miljoner. Efter ett tag finns det de som överger sin etik. Och det är förklaringen till att stater har börjat köpa hackarnas kunskaper. Hackaren, som en gång var en nattvaken tonåring, är nu en eftertraktad global handelsvara. Den moderna tidens hackare tjänar stora pengar på sin förmåga att ta sig in i princip var som helst. Och de gör det varje dag. Amerikanska företag idag kan delas upp i 2 grupper. De som har blivit hackade och de som inte vet om att de har blivit hackade. Linus Brohult, teknikreporter. Först, varför är de så hemliga? Ja, det var jag faktiskt också lite överraskad över. Men en del av de här ägnar sig uppenbarligen åt ljusskygg verksamhet och vill inte synas på bild. Har du något exempel på någon hackarattack som har hänt på sistone? Ja, de flesta hackarattacker de får vi faktiskt aldrig ens veta om, därför att varken hackarna eller de som blir drabbade vill att vi ska känna till vad som har hänt. Men en ganska känd attack som skedde för 2 år sedan, det var när vad man tror var amerikanska militären skapade ett virus som tog sig in i en kärnenergianläggning i Iran som en attack mot Irans kärnenergiprogram. Och det här är lite obehaglig tendens, för man inser ju lätt vad som kan hända om bränslestavar havererar när de här centrifugerna börjar snurra väldigt snabbt och så där, som då det här viruset gjorde. Och du, i tv-serien Homeland där hackar de vicepresidentens pacemaker. Är sånt möjligt? Det är faktiskt möjligt. Just det byggde faktiskt på en riktig forskningsrapport där man visade hur det går till att hacka en pacemaker. Så det... Men du, vad kan man hacka hemma hos mig då? Vad kan de ta kontroll över? Ja, dels kanske man inte behöver vara så orolig. Det är kanske inte så många som vill hacka din diskmaskin till exempel, om du har en internetuppkopplad diskmaskin och styra när disken går igång. Men det är klart att det finns ju allt fler prylar till exempel som har inbyggd kamera. TV-apparater till exempel säljs ju ofta med inbyggd kamera nu för tiden. Och det kanske man inte vill, att ens vardagsrum ska kunna vara ute till allmän beskådan. Är du oroad över den här utvecklingen? Inte personligen, men däremot så om man ser på det här med att man kan hacka militära flygplan, kärnkraftverk på det här sättet, då blir jag lite oroad. Och vad tänker du när du hör och ser det här? Passa på och ställ dina frågor direkt efter programmet till Linus Brohult och andra hackarexperter på svt.se/vetenskap. Efter programmet alltså. Stort tack, Linus Brohult.